Här är vår tidning Studera svenska. Jag ska visa vad tidningen är, så du förstår hur man kan studera med tidningen. Tidningen är alltså klar och vi har postat de första tidningarna till personer som har köpt den. Vi har fått många svar och både lärare och de som studerar på SFI tycker att tidningen är bra och att de har lärt sig mycket. Och jag har gjort en film för att visa tidningen. I filmen ser du hur hon studerar med tidningen. Hon har laddat ner appen QR Reader på mobilen. Så du behöver gå in i App Store eller i, vad heter det, Samsung Play och hämta ner en app som heter QR Reader. Och i filmen kommer du se hur hon läser i tidningen och lyssnar på hörövningarna i mobilen. Så du kan studera och lyssna med din mobil. Och då kan du träna på att höra. Du kan träna fraser. Du kan träna uttal och dialoger. Nästa. Vill du också studera så här? Vill du också köpa tidningen? Köp den på www.studerasvenska.se. Den kostar 59 kronor.